a dialogue with you. That's pretty much the most terrifying sound I've ever heard. Absolutely terrifying. Jag tycker att det finns väldigt mycket information I vårt samhälle som bara går åt ett håll. Som till exempel Sokrates. Han pratar ju med oss, men vi pratar inte med Sokrates eftersom han är ju död.